och välkomna till Felonius sällskapsspel. Idag ger vi oss ut på det blåa vattnet eller på elefantryggen eller tåget. Jorden runt på 80 dagar följer boken faktiskt utav Jules Verne. Och vi får alltså då spela Phileas Fogg allihopa. 2 till 5 stycken utav oss. Det är Alga som har gett ut den. Och min version på det här är från 1986. Och återigen så är det allas vår kung-kejsare Dan Glimne som ligger bakom det här. Och det här är ett utav de absolut bästa spel som jag någonsin har spelat. Man ska dock inte spela det ofta, det ska man inte göra. Det är ett familjespel, 9 till 99 år. Är det så att man spelar ihop med barn, då ska man inte använda tidtabeller. För tidtabellerna skapar ett strategiskt extra läge som är jättespännande men som är svårt för barn att förstå. Själv anser jag ju förstås att tidtabellerna ska vara med. Det är mycket plock med det här, men det är roligt. Det här är ett av de få spel som jag vet som har dubbla spelplaner. Där man till och med använder spelplanerna 2 gånger. Man börjar alltså på den östra delen med händelsekort som hör till. Man flyttar sedan över efter Yokohama eller Vladivostok eller var man hamnar. Och åker då genom Amerika. Sen åker man tillbaka över Atlanten, tillbaka till London. Eller nu om man råkar hamna i Paris eller något sånt där istället. Och det är lite intressant. Då kan man ju undra varför sätter han inte spelplanerna på baksidan. Nej, det går inte. För några kommer att vara på ena halvan och några kommer att vara på den andra halvan. Och det ger också ett mycket, mycket bättre perspektiv över hur långt runt jorden egentligen man åker. Man åker då med lite olika möjligheter. Ja, det finns en tärning. Men tro mig, för en gångs skull så är till och med jag nöjd med den. Om jag till exempel åker med vagn, tåg eller elefant, då behöver jag ingen tärning alls. Då drar jag bara min plutt 1 steg ut med linjen varje gång. Skulle jag däremot åka segelfartyg så är det 1 till 3 på tärningen om det är ångfartyg och 1 till 2 på tärningen som gäller om det är segelfartyg. Sen är det luftballongen. Och där är det lite olyckligt, för slår du en 1 så åker du baklänges. Just det, du kan alltså börja i London och flaxa iväg ner mot Barcelona till exempel eller något sånt där. Och egentligen hamnar du kanske någon helt annanstans. Men just den där rutten, den är garanterad, den får du alltid. Men låt oss säga att du är någonstans vid Bombay och vill flyga över till Calcutta. Du kan alltså hamna i Aden igen. Plopp, plopp, plopp. Man vet aldrig. Så tärningen har ingår som ett strategiskt grej. Du börjar med 4 sådana här kort på hand och ska alltså välja. Om du nu råkar vara ut med en rutt som inte har till exempel tåg eller vagn. För grön rutt är till exempel vagn och svart rutt är tåg. Ja, då måste du helt enkelt köpa nya kort. Så att du får det du vill ha. Elefant är gul till exempel. Och sen kommer jag inte ihåg de andra. Du har också börjat med 5 stycken resenärskort på handen. Det är små strategiska grejer som gör att du kan antingen öka på din eget tempo, få ett extra kast till exempel, eller stoppa en motspelare från att fånga en båt. Till exempel just här borta i Yokohama eller Shanghai. Då klarar han inte att åka över till Stilla havet. Och så finns det då händelsekort. Det som då brukar vara tillagt, det är att man har den så kallade tidtabellen. Och den blir ju olika varje gång, för man lägger helt bara upp korten på en rad. Man blandar och lägger upp dem och sen flyttas då hela tiden olika. Man måste då lägga i vissa kort i händelsekortshögarna för att det ska fungera. Nu och då åker du på lite böter. Nu och då träffar du på indiska prinsessor. Och Passepartout hamnar i bråk med, alla de saker som händer i boken finns faktiskt med mer eller mindre. Spännande nog. Dock tror jag inte du behöver tänka på filmen, utan nu säger jag boken i det här fallet. Det är en spännande jakt och man får inte ge upp.
Och vi säger att du hamnar inte i Yokohama i tid. Tiden stämmer inte eller något. Och dina kamrater har redan hamnat här i Amerika. Men här finns det indianer och allting. Och här krävs det nästan alltid vagn eller tåg. Och du sitter kanske med 4 stycken tåg på hand. Tro mig, det går fort att ta sig över amerikanska kontinenten då. Så om du bara kommer över så är du snart i kapp. Sen måste ju alla segla, antingen med ångbåt eller segelbåt här över. Och alla måste ju göra det. Och har man då inte det på hand, och du kanske har det, då är du också snart i kapp och förbi. Man kan aldrig veta vem som vinner förrän man närmar sig London. Sen är det faktiskt så, i alla fall när vi har spelat det här spelet, att det är han som kommer sist som har verkligen förlorat. Alla andra har vunnit, men den som kommer sist, han har verkligen förlorat. Det är han som är elefanten i gänget så att säga. Ett mycket roligt och trevligt spel, och jag kan garantera många goda skratt åt vad som händer på vägen faktiskt. Då tackar jag för att ni har tittat. Hej då!